bra. Så att vi plockar in det igen, men då vi kan thank you.
Det är bra, André. Bra, Asse. Kom in, Alexander. Bra, Andreas. Fin fart. Kom igen, tre varv. Tre varv, Andrea, det är bra. Bra, Hasse, ser stark ut. Bra, två varv. Ja, det var hon riktigt ringa misstag. Kom igen, Andreas, sista nu. Jag ska åka på min klocka nu om vi inte startar ikan. Kommer det att stå? Ja då, inga problem. Bra, André. 2:58, 16. Det är förlåt. Ingen fara. 2:58, 19 blev det. Jag ska inte fundera. Jag hoppas på 3 timmar. Jag såg att det var riktigt stort. Nej, det var lite över 3 timmar. Eller halvmaran där. Eller vad det är. Lite över 1,5 timmar. Sen ökar jag lite grann. Var det igen 2 andra? Bra, Asse. Sista slutspurt nu. Bra, Alexander. Thank you.
Bra Hasse. Härligt Hasse. Det är härligt jobbat. Bra jobbat, fin fart. Bra Victoria. En bra stig. Sista. Kom igen nu. Bra jobbat. Kom igen Alexander. Det är bra Alexander. Oj. Bra. Bra Alexander. Går du i jämnt tempo eller?